Vad har du för skämt på hjärnan? Stum. Men, ett skämt, tack. Ja, okej då. Det var en gång 2 tomater. Ja. Ja, så gick de över gatan. Så kom det en jättestor lastbil. Ja, och kom det ketchup så går vi. Vilket jävla garv. Martina, du brukar ju vara lite duktig på skämt. Nej. Vi har redan tagit slutet. Ja, over and out. Över till raden. Ett roligt jävla skämt. Okej, nu ska jag avgöra vem som hade bäst sämst och bäst skämt. Maria, du kom på 3:e plats. Alltså, du var ganska nej, så här gör vi. Martina kom på 1:a plats. Nej! Maria på 2:a plats. Hon drog slutet. Men jag hann ju inte. Du kom sist. Hur känns det? Martina, får jag låna? You are the caster. Kastas. Jag skiter i dig, Moa. Jag Goodbye. skiter i dig och din jävla.